Hej alla vänner och välkommen till Lena Sims. Ja, nu såg ni vad det ska bli idag. Det ska bli Pippi Långstrumps hus, Villa Villekulla. Och som ni kanske ser här så har jag redan ritat upp den här skalet hur det ska se ut. Och jag såg en bild på det här huset där man såg från sidan att det var som en liten ingång från sidan här till vänster som ni ser just nu. Så därifrån ska man kunna gå ut i trädgården som är på baksidan där. Och här sätter jag ett tak då på det. Men sen såg jag att det skulle ju vara en övervåning där också. Så att det blir det senare. Jag kommer att ta bort det där taket där. Och nu har jag redan färglagt hela huset. Så det är gult alltihopa. Vi fick ju den här gula trefasaden för ett tag sedan, förra året någon gång. Men jag hade gjort det här huset någon gång förut också, för ja, vad kan det vara, 2017, 16, 17 någonting. Och då hade vi inte någon gul träfasad, så då fick man bara ta någon vanlig gul färg. Så att då stämde det ju inte så bra, men nu är det ju mycket lättare att göra det här. Så att det blir liksom likt originalet. Och en sak till som vi inte kunde på den tiden. Och det var att man kunde sätta fönster precis var man vill själv. Och även dörrarna. Så att det är ju en stor, stor skillnad på det hela. Här sätter jag de här pelarna i hörnen. Men det kommer jag ändra sen när jag laddar upp det i galleriet. För att jag vill inte att det ska vara två såna här klumpiga pelare ovanpå varann. Så de här går ju att dra upp till andra våningen. Så det kommer jag att göra på de ställena där det behövs. Som här i hörnet här. Så att det blir en stor skillnad. Det fanns inte så många rosa pelare att välja på heller. Så då fick jag ta de här. Jag vill inte ta dem där från Strangerville, för de är så otroligt dekorerade. Det tror jag inte de var i Pippis hus. I original. Här letade jag efter en dörr. Och det fanns ju ingen bra dörr egentligen till det. För i Pippis hus så finns det inget fönster i den dörren. Så jag fick ta det här rosa fönstret. Och sen är det ju fönsterluckor på många av fönstren där. Så då tog jag de här som kommer med grundspelet bara. Som är för lägsta vägghöjden. Jag tror att jag hade börjat med att göra det här skalet med medelhög vägg i bottenvåningen. Men jag tog ju ner det sen. Jag vet inte om ni hann se det. Det gick lite fort där tror jag i början. Ja, men nu är vi på den här sidan igen. Där jag påstod att det finns en sån här utbyggnad. Jag vet inte riktigt vad jag håller på med här, för jag kommer inte ihåg det nu. Jag gjorde det här skalet för någon dag sedan redan. Och fick för mig att jag skulle spela in då. Nej, jag satte bara ut fönster där. Och här under det här taket vid verandan här, där man går in. Där fanns det två mysiga fönster som hade som spröjsa som gick i kors över. Och de var ganska små. Så att jag vet inte om jag kommer att göra det där snart. Nej, nu blir det trappbyte här. Tyckte inte om den där färgen som jag hade tagit först. Och så raderar jag under trappan. Tyckte det var så onödigt att ha någon underdel där. Och grönt tak. Gröna tak. Plåttak. Jag älskar den här färgen. Den kom ju med Ekoliv. Jag har förresten gjort Pippi och hennes pappa också, som var kung någonstans på någon ö i Söderhavet. Så att ni ska få se en bild på Pippi på slutet. Den Pippi som jag gjorde. Och jag gjorde henne som barn.
inte som tonåring. Så att hon är ju inte tonåring i de där böckerna. Hon är ju kanske en 10-åring eller sådär någonting. Så, och hon var väl inte så jätteflitig i skolan heller vad jag förstår. Hon tyckte att det var... Hon hade varit där en gång och tyckte att det var så bra så. Ja, jag minns inte så mycket utav de där böckerna. Det är ju så jättelänge sedan. Jag hade barnen små också och de var väl inte så där jättemycket för Pippi de heller. Men hur som helst så spelade jag rätt så mycket med henne här igår kväll med Pippi och hennes pappa då. Och ja, faktiskt i Sims så är hon väldigt duktig i skolan. Hon tycker om att göra sina läxor då. Men jag gjorde henne som äventyrlig och hon gillar träning och skidåkning faktiskt. Så det ska bli riktigt roligt att åka till snöiga bergen med henne. Så Bibi är ju världens starkaste flicka så att det är klart hon ska gilla träning tycker jag. Här kommer de här fönstren som jag pratade om tidigare. De fanns inte i någon rosa eller någonting utan det var bara vitt där då. Här hade jag gjort en sån här väggbit där jag sparade de här fönstren som jag tänkte ha. Det är ju, ibland kan det vara så lätt att man bara får leta och leta och så då har man dem framme direkt. Ja, vad tycker ni som har laddat ner den här nya EA-appen? Tycker ni att den verkar lätt att använda eller hur känns det? Jag tycker den verkar i alla fall snabbare på det sättet att man behöver bara klicka en gång och så startar spelet upp. Man behöver inte gå några omvägar med den. Och det är likadant i... Vi har ju haft det ett tag nu redan att om man har en aktiv familj då som man spelat med. Då kan man gå direkt till dem, till det hushållet utan att ta några omvägar via den världen. Så att jag tycker det är väldigt behändigt så. Alltså nu menar jag direkt från startfönstret där. Jag såg att de hade tänkt mycket på det här att det kanske är nya spelare för det kommer upp de här hjälptexterna i början när jag startade upp då efter den där stora uppdateringen som kom här för någon dag sedan. Så att det är jättebra att de tänker så. För övrigt, jag vet inte, men jag har haft mycket färre fel nu i spelet efter den här uppdateringen. Förut kunde jag ha såna här felrapporter när man gick in i Sims 4-mappen. Men det har helt slutat nu. Kan ju också bero på att jag inte har aktiverat några utav mina moddar. Jag har ju den här röda hyllan och ja, lite annat. Men ja, jag får se då om jag kanske startar upp dem så blir det väl felrapporter igen. Ja. Annars brukar jag vara rätt så noga med att rensa bort gamla cache-filer i cache-mappen. Så att för att det inte ska belasta spelet. Det flyter lite smidigare. Här satte jag en sån där grej. Det är ju som ett litet tak. Som man kan sätta ovanpå dörrar och sånt. Och jag använde det till att få lite mönster där uppe i taknocken. Sen satte jag en stupränna där alldeles intill den där verandan där. För det såg jag att det fanns i original och nu letar jag efter en spandrill då som passar till huset. Det är ju en som går ut med hela, så de här som bara sitter intill pelarna, de räcker inte. Så jag fick ta den där från grundspelet igen, den gamla beprövade spandrillen. Och vad letar jag efter nu då? Undrar bara. Jaha, det är dörren upp till tornrummet, ja. Och jag har möblerat hela huset. Alltså inte vid det här skedet, men
sen efteråt när jag hade spelat in det här. Och det var så jättegulligt det där lilla rummet. Det är tur vi har de här stegarna nu så man kan ta sig upp mycket lättare till sådana här utrymmen. Så där är ont om plats. Det var Pippis pappa Efraim, han gick raka vägen upp där och började läsa i en bok där direkt när jag hade flyttat in dem här. Man är ju tvungen att ha en förälder eller åtminstone ett syskon som kanske en tonåring. För utan bara ett barn, det går ju inte att spela med det i Sims. Det finns inga föräldralösa barn på det viset här. Ja, här såg ni att jag hade en liten ruta där som inte hade något tak. Och det berodde ju på att inte det där stora taket där på baksidan nådde ju inte över den. Så då fick jag lägga dit en sån här liten, ett litet snedtak bara. I Astrid Lindgrens värld där i Vimmerby så ligger ju det här huset lite för sig själv på något vis på en liten höjd. Jag har inte varit där själv men jag har ju tittat på deras hemsida och sådär. Och Astrid Lindgrens barndomshem, det finns ju också här i Vimmerby och det heter, den här gården kan man gå och titta på, den heter Näs. Och det är som ett rött gulligt hus, alltså det är jättefint. Jag funderar nästan på att göra den på tomten bredvid här. Så vi får se hur jag gör med det. Men ifall det är någon som vill titta när jag spelar med Pippi Långstrump och hennes pappa så kan jag gärna göra en liten video, en spelvideo på det sen senare. Det här huset, det blev så jättegulligt med inredningen också. Jag visar ju inte hur jag gör det för att det var mycket, jag var tvungen liksom att tänka efter ganska mycket när jag gjorde det. Så att det finns till exempel en kappsäck full med pengar och guldtackor och en segelbåt och en tavla med Pippis pappa då när han är sjökapten. Och lite sådana grejer. Och sen är det skor kanske på ett litet bord och det, ja, det är lite sånt där, lite rörigt och roligt på något vis försökte jag göra det. Och eftersom det varken finns hästar eller apor i spelet så hade Dr. Gloan hade gjort en apa av en katt. Och den är så söt, det ser precis ut som en apa, en brun liten apa. Och så fick pappa Efraim som älskar hundar. Han fick en hund, en dalmatiner som är vit med prickar, fläckar. Så då får, och han heter Lilla gubben då. Och katten heter Herr Nilsson. Nu är det inte så mycket kvar utav den här videon. Det är väl mest bara de här skärmbilderna som kommer här efter att jag har gjort staket runt hela tomten också. Det ska vara ett vitt staket. Och där i hörnet var det ju en sån där konstig hörna. Jag vet inte riktigt vad de har tänkt. Men kanske det var ett skafferi där det skulle vara lite svalt. För det var ju, satt ju ett galler, ventilationsgaller där på väggen. Så det kan ju vara det. Det hade man ju för när det inte fanns kylskåp. Astrid Lindgren hade ju någon förebild till det där huset som hon tänkte sig att där Pippi skulle bo. Och det fanns ju där i Vimmerby också, en liknande. Men sen hittade ju hon på, så hon hade ju sån fantasi så det var nog otroligt. Ja, men här blir det då staketet då som går runt nästan hela tomten. Jag kom på här att det skulle ha som en liten, ja, med trottoarplattor så här på hörnet. För vad jag förstår så låg det här huset, eller ligger, som på en hörntomt. Och det här är ju ingen hörntomt. Så för att det ska likna det lite grann så sätter jag trottoarplattor där på sidan. På den där remsan där. Och sen blir det ju blommor och blader så jag kommer att visa skärmbilder på det bara. Hoppas att ni tyckte att det var roligt att se när jag gör det här huset. Och så kommer vi att höra snart igen. Ha en jättefin dag. Hej då!
please, please, please come down now. Don't be scared, I only want to help you down. Throw down the ladder, I'll climb up the tree. Find your feet, follow me. Take your time, there's no rush. Pace yourself, just focus on the two of us. Fight back your worry, I'll show you the way. If I do, you can do it too, try to, you can do it just like me. First foot down on the count of three, cause if I do, you can do it too, try to, you can do it just like me. Step by step, we gon' make it through the door.